Jag har precis fått reda på att de ska inga fler thailändare får komma in i landet här. De har satt stopp för det. Nej, därför att jag vet inte, det har vi med prostitution och skit att göra. Jag misstänkte att någonting är fel, för de sätter käpparna i hjulet hela tiden. Ja, jag läste det nu gå in på Aftonbladet och så. Och det står som första rubrik. De är alltså totalstopp från Thailand nu. Och det blir problem för Dada också nu att komma in. Ja, visst. Jag får kolla på vad det står. Alltså det här verkar ju inte klokt alltså. Det här morgonen är inte bra alltså. Vad blir ditt nästa steg nu då? Du vet inte hur du ska. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Det står bara att det är totalstopp. Inga thailändska medborgare in i Sverige. Personbeviset och så nu. Jag har skickat iväg personbeviset och så, men det spelar ingen roll. Ja, men det spelar ingen roll. Inga thailändska medborgare in i Sverige. Jag får läsa och se vad som står där, så bilda mig en uppfattning, se vad det handlar om. April, april, din dumma fucking sill. Jag blir fan livrädd för helvete. Det kunde varit sant liksom. Ja, visst fan kunde det det. Ja, det var ju kul. Fan. Nu blev det ingen bra morgon. Nej, just det. Du, vilken väg är det du bor på? Engårdsvägen. Det är Änggårdsvägen. Ja. Nej, men snälla du. Ja. Vet du vad de ska göra där? Nej. De ska bygga företagsbostäder där. De ska riva hela skiten. Jo. Jag läste det i GP. Ja, men du, det är 1 april idag. Ja, nej, vad tråkig du är. Du är den första som inte går på det. Du är tråkig, du är tråkig, du är tråkig. Ja, jag är tråkig. Hej! Hur läget? Jo då, det är fullt upp här. Du, vilket nummer bor du på Södra vägen? 11. Vet du om en sak? Nej. Det brinner där. Ja, det brinner. Brinner på Södra vägen 11? Det brinner på Södra vägen 11. Åh, herregud, var någonstans? Ja, det vet jag inte. Kolla, kolla, jag såg det just på GP. Det brinner där. Åh, herregud. Katten. Åh, herre Jesus. Ja. Okej, tack. Hej. Du. April, april. Fan, du får inte göra så. Tyckte du att det var roligt? Framför med lilla sudden, Anna. Vet du hur många jag har lurat idag? Ja, har du hört att de ska, vad heter det? Du får inte sälja sprit som är starkare än 25% i Sverige. 25%? Ja, visst. Då måste man ju släppa med sig dubbelt. Ja, det är sant alltså. Ja, men du är för tråkig. Vadå då?
Du är den andra som har genomskådat mig. Nu, eran bil. Vad är det för regnummer på den? Vad är det för regnummer på den? Ja. Men den är ju skrotad nu. Är den skrotad? Ja, den är borta. Det var ingen bil. När skrotade ni den? Vad gällde det då? Ja, den är lämnad till liksom hennes ex. Har du sett den eller vadå? Den står utanför mig. Den är utanför dig? Ja. Vad står det då? MGX? Ja, det... Jag ska gå ut och kolla. Ja. Ja, men vad fan alltså. Står det MGX på den? Ja, det är eran bil. Okej, du ska ringa Michaela med en gång. Vänta lite. April, din dumma sill. Ja, för det kunde varit allvarligt, ska du veta. om han har varit ute och kört med den. Då kunde väl ha fått fart på det, vet du. Och grattis förresten. De ska stänga igen bolaget här på Gårda. Aha. Och så har de jätterea. På Systembolaget? På Systembolaget, ja. Nej. Jo, för fan. Hur fan kan de ha det då? Ja, det har de ju titt som tätt. De har ju rea på viner ibland, men nu har de rea på alltihopa. Ja, men nu är det 1 april nu. Ja, fan också. Du gick nästan på det. Ja, jag gick